Ja, nu är det mode kan man väl säga, Jannike. Det handlar mycket om mode, trender. Mm. Berätta. Ja, vi står på Nordic Fabric Fair som är en inköpsmässa för tyger och tillbehör. Alla möjliga typer av textila produkter egentligen. Mm. Nu planeras kollektionerna för säsong vår sommar 2013. Det som kommer i butik först om ett år. Oj, så långt innan. Långt innan är vi. Ja. Mm. Din roll i det hela, sysslar du naturligtvis med detta i vardagen också? Ja, precis. Jag jobbar som projektledare på Agenturföretagen, en branschorganisation för just agenter och importörer som de flesta som ställer ut här är. Och det betyder att man representerar ett varumärke, en produkt, en fabrik eller liknande på en specifik marknad. Okej. Okay. Mm. Hur många är det som är här? Och ställer ut, vi har ett 30-tal företag, men alla de representerar långt många fler varumärken och fabriker då, så att det är hundratals olika leverantörer på plats kan man säga. Det är ganska riktigt stora kända företag som Gina Tricot och sådana här som är. De finns bland besökarna istället. Okay. På fabrikssidan så kanske det är sådana som man känner till om man jobbar med det här, men inte som konsument eller vanlig privatperson då. Vad är det man hittar här? Lite av varje? Dragkedjor? Ja, dragkedjor, knappar, labels, etiketter och sen så tygerna då. Foder och mellanlägg och allt sådant. Kan du säga hur trenden ser ut om ett år? Ja, om ett år så är det ju vår och sommar, så det kommer vara en hel del pasteller. Det dressade modet som är lite skräddat också fortsätter. Det kommer även vara en hel del roliga detaljer på plaggen som är lite mer arbetare och sådär. Så det är väldigt roligt steg. Är det damplagg du pratar om nu eller? Både dam och herr kan man säga. Är det gamla klassiska plaggen, de ändras inte så mycket herrar eller? Det gör väl det inom vissa så här grenar kan man säga, men på det stora så är det väl mycket liknande plagg som kommer att gå. Kavajen är fortfarande väldigt stor. Så att, Då är det gamla klassiska mönster också förstår jag. Ja, det är det verkligen. Mycket tweed. Är det någonting som kommer igen? Ja, men det brukar väl vara 50-tal, 60-tal. Ja, precis. Men det är väl mycket de här pastellerna som man inte har sett lika mycket på ett tag i vår- och sommarbutikerna. Det har varit lite starkare färger, men det känns härligt att se dem tillbaka. Vad är det som händer här i dagarna? Idag och imorgon så kommer det fullt ut av besökande designers och inköpare och går igenom kollektioner, bläddrar i tygracken så här och bestämmer hur deras kollektioner kommer att se ut. De inspireras och planerar mycket. Ikväll kommer vi även ha en spännande inspirationskväll med trevliga talare och vår moderator blir Mina Heino från Nordisk Designskola. Mm. Det blir väldigt kul att välkomna dem hit. Det kommer vara bland annat från Rudolf & Haak då, som också ställer ut här, från Gina Tricot och från Ekokotten. Att den är i Borås, det är väl ingen tillfällighet? Det är det absolut inte. Vi är ju i textilstaden i Sverige. Ja. Här finns ju ett fantastiskt arv just gällande den här branschen, så det känns kul att vara här. Det har varit några år nu? Det har varit här i ganska många år, så länge som Åhaga sett ut som det gör. Vi trivs väldigt bra i de här lokalerna. Det är en fantastisk miljö att få visa de här tygerna i. Så detta ser vi fram emot? Verkligen. Mm. Ja, här i Sverige heter vi det. Men vi är ju ett transatlantiskt familjeföretag. Så i Peru på andra sidan Atlanten så heter vi Bergman Rivera. Och vi är två stycken familjer som håller på med ekologisk bomullsodling. Vi odlar ekologisk bomull i tre dalgångar i Peru. Två dalgångar i lite grann söderut i Peru. Och en dalgång uppe i regnskogen i norra Peru. Men vi har hållit på ganska länge. Vi har odlat ekologisk bomull sedan 1986. Hållbar utveckling för mig är ju nästan motsatsen till allt det som är kul med mode och textil och design, som vi var på skärmen här tidigare. Okay. Men mitt problem med begreppet, det är ju detta att det finns ju ingen hållbarhet. Bart är ofta någonting som är
stagnerande, som är beständigt och som dessutom då är otroligt tråkigt. Eftersom modebranschen är så rörlig. Och ja, ser vi modebranschen så bygger den på förändring. Mm. Ser vi naturen, om det handlar om det, för det handlar ju om ekologi och sådana saker också. Ser vi naturen så är det ju förändring som egentligen är det som är beständigt. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.